Hej och välkommen till demixpinggolf.se och drömmen om singelhandicap. Serien där jag hjälper dig som golfare att nå din dröm för att nå under 10,0 i handicap och bli en bättre golfare. Och även om du inte kanske når hela vägen dit, utvecklas som golfare och slå bollen bättre för att roligare ute på golfbanan. Och vi kommer till avsnitt nummer 3 och vi ska fortsätta titta närmare på våra grunder och en station som jag älskar att använda för att se till att saker som vår uppställning, vårt sikte och vår bollplacering blir mer och mer konsekvent. Inte för att jag nödvändigtvis upplevt en erfaren golfare även med ett högre handicap har en stor variation på de här delarna. Men för att vi ska hitta ett sätt att bygga säkerhet i både när vi tränar och när vi spelar för att på så vis också förstå hur vi utvecklas som golfare. Så det jag har med mig här är 2 stycken siktpinnar. Vi skulle också kunna använda 2 stycken klubbor. Och jag har ett par bollar för att visa hur jag arbetar när det gäller just sikte, uppställning och bollplacering samtidigt. Och nummer 1, jag står här just nu med min järnsjua om jag utgår från att det är den här bollen jag ska slå. Det första jag kommer göra är att lägga ner en siktpinne i riktningen som jag vill slå bollen. Alltså klassisk siktmarkering kort och gott. Ungefär i den riktningen. Nummer 2 är att jag lägger den andra siktpinnen i 90 grader i förhållande till den första. Sådär. Och när jag sen nu ställer upp mig kommer jag lägga bollen en bit framför de här siktpinnarna. Där bollen ska ligga i nivå med den här 90-gradiga pinnen som jag kallar den. Så där någonstans. Jag kan sen använda den här pinnen till att helt enkelt se till att när jag ställer upp mig så ligger den pinnen med ungefär lika långt avstånd till både höger och vänster fot. Alltså den här pinnen markerar för mig vad mitten i min stans är någonstans. Utifrån det här så har jag ju när jag nu står och tränar alltid ett sätt att veta att bollen ligger på samma ställe. Så egentligen oavsett hur många bollar jag slår vet jag att bollen alltid hamnar om det är samma klubba. Lägger den på samma ställe i förhållande till pinnarna på marken. Den här pinnen hjälper mig fortfarande att kunna ställa upp med bladet någorlunda square mot mitt mål. Det hjälper mig även med fötterna såklart. Och jag har ändå gott om plats för att inte vara så störd av när det gäller swingspår och liknande. Jag kan ställa upp mig igen. Hålla koll på att allting är dit jag vill. Bollen är på samma ställe. Ja, och så kör vi. Det jag sen kan göra, varför jag tycker det här är så fantastiskt, är att jag kan anpassa det här så mycket beroende på vilken klubba jag vill slå. Till exempel vad jag tycker om att göra, om jag byter min järnsjua här mot exempelvis min hybrid, så vill jag ha bollen lite längre fram i stansen. Och det här är alltid någonting känsligt att prata med golfare om. Flytta bollen fram och tillbaka. Vad är det egentligen jag menar? Och jag brukar använda mig av en enkel liten grid när jag pratar bollpressning. Så vad jag gör nu är att placera 4 stycken bollar. En bra bit ifrån bollen jag ska slå. Så den bakre av de här 4 är i nivå med bollen jag slår som är mitt emellan fötterna. Sen har jag 1, 2 och 3 bollar längre fram. Och det är också utifrån det jag kan hitta olika avstånd eller placeringar på bollen. Alltså när jag slår min hybrid vill jag ha bollen lite längre fram än mitten. Och vad är då lite längre fram? Jo, för mig är det en boll fram. Så jag kan lägga min boll jag ska slå, inte nu i nivå med pinnen, utan en boll längre fram så jag har en tydlig bild av med hjälp av bollarna på marken. Jag står fortfarande med pinnen mitt emellan fötterna så att jag vet att jag står kvar på samma sätt. Och härifrån ställer jag upp mig. Och vet att jag har en bollposition som jag kan vänja mig vid. Och genom träning, repetition med hjälp av den här tydliga feedbacken har jag hjälp att hitta tillbaka till samma uppställning. Om jag ska ställa upp mig en gång till. För att ta igen det där minst sagt sneda slaget som jag precis slog. Jag lägger bollen rakt framför boll nummer 2. Jag ställer fortfarande upp med den här pinnen mitt emellan fötterna. Så jag är tillbaka i samma position igen. Jag är redo för att slå. Hittar att siktet är bra. Och därifrån kör vi. Så på så vis kan jag hitta tillbaka till samma position. Om jag går härifrån idag och kommer tillbaka för att träna imorgon. Enkelt hitta tillbaka. Jag har en tydlig bild av vad som är mitt emellan fötterna. Jag använder bollarna på marken för att hitta olika bollpositioner. Och är det så att jag kanske ska slå en fairway wood, ja, men då kanske jag ska fram ett snäpp till. Olika spelare, vi ska ha bollplacering på olika ställen. Och vad vi verkligen behöver hitta ett sätt att träna och bibehålla platsen på ett enkelt sätt. Och den här stationen tycker jag är helt fantastisk för just det.
Vad jag ofta gör med en spelare, jag vill rekommendera kanske att slå bollar 5-10 minuter med den här för att hitta, okej, där är den bollplaceringen, där är den bollplaceringen. Jag vet att jag står bra uppställd, jag vet att siktet är bra. Jag får så mycket gratis härifrån. Det är någonting som jag rekommenderar dig att använda när du tränar eller om du håller på att lära dig någonting nytt. Så vet om, där är mitt mellan fötterna, där är en boll fram, två bollar fram, till och med tre bollar fram. Och jag har en referenspunkt som kan hjälpa dig att utvecklas som golfare och ta dig närmare drömmen om ett singelhandicap.